Jag får verkligen tacka för att jag blev inbjuden till det här. Jag måste säga att jag är jätteimponerad. Jag vet att vår ruckhåkan ska möta er ruck nästa vecka. Så att vi har också ett ruck på högskolan i Halmstad. Så att vi kanske kopierar lite av den här satsningen och bjuder ner någon från Karlstad att inleda den här i så fall. Jag tackar jättemycket för att jag får komma och jag lyckönskar er som ska få ta del av den här väldigt välplanerade, får jag säga, och väl upplagda satsning. Pernilla Nilsson heter jag, och när Daniel ringde mig någon gång tidigt i höstas, tror jag det var, eller mejlade, så var ju maj nästan helt tom. Sådär. Ni vet ju hur det är. Och det är självklart att man säger ja. I vanliga fall så brukar jag inte åka runt så mycket och föreläsa, men jag har en extra känsla för Karlstad. Jag har bland annat två doktorander, bland annat Susanne som disputerar nästa fredag. Så att jag är här en del och jag har många goda kollegor i Karlstad och tycker om Karlstad. Även om det ligger lite långt från västkusten, kan jag ju tycka då. Men ni alla är välkomna ner till Halmstad. En kort presentation av mig själv. Jag utbildade mig som matte NO 4-9 lärare en gång. Det känns ju som det var 100 år sedan. Men jag gick ut 1995 och började jobba på komvux direkt. Så jag har egentligen inte undervisat i 4-9 utan hamnade direkt på komvux. Yngst i klassen var jag väl nästan också. Vilket direkt satte mina kunskaper på prov. Inte bara mina ämneskunskaper men också den här kunskapen att lyckas inspirera elever som hoppar av skolan av någon anledning i grundskolan. Elever som kanske var 50-60 år som helt plötsligt bestämmer sig. Nej, men jag vill nog avsluta min grundskola. Eller elever som har en oerhörd kompetens inom något område. Kanske en kompetens som långt överskred min egen inom till exempel vitaminer och naturläkemedel och så vidare. Så att det på något sätt 1995 satte det en prägel på det som faktiskt har följt mig hela tiden under min karriär. Både som lärare och lärarutbildare och nu som forskare. Det vill säga att hela tiden försöka tänka, vad kan jag göra som lärare för att möta mina elever och utveckla deras lärande. Precis som det här handlar om. Men också att titta tillbaka till mig själv. På vilket sätt kan jag hela tiden utveckla min egen lärarpraktik? År 2000 blev jag uppringd av en lektor på högskolan i Halmstad, Harriet Axelsson, som du säkert vet om det är, Daniel, som har disputerat inom hållbar utveckling. Och sa hon att jag ska flytta till Malmö. Vill du komma och ta över mitt jobb på lärarutbildningen i Halmstad? Och det ville jag egentligen inte, för jag älskade skolan och jag älskade mina ämnen. Och att släppa det där med naturvetenskap och undervisningen i kemi och fysik och biologi och allt det här, det var jag inte riktigt intresserad av. Men samtidigt så tänkte jag att det kan väl vara lite kul att testa och jobba på en lärarutbildning och utbilda de blivande lärarna. Så jag kom in där 2000 och började ta några kurser inom naturvetenskapernas didaktik. Och jag kom aldrig därifrån. Jag är kvar där sen, vad är det, 16 år nu. Jag har varit på högskolan i Halmstad och jobbat med flera lärarutbildningar. Som ni vet så ändras ju lärarutbildningarna lite då och då. Och jag startade min forskarutbildning 2003. Också med den här strävan att se hur kan jag på något sätt utveckla den där professionella kunskapen som faktiskt det krävs att undervisa naturvetenskap på ett sätt som elever förstår och lär. Och 2008 disputerade jag på en avhandling som heter Learning to Teach and Teaching to Learn. Och sen har det bara rullat på, får jag säga. Jag blev docent 2011 tror jag och professor 2013. Och man kan väl tänka nu när man ser tillbaka att det har gått väldigt fort. Men å andra sidan så är det ett väldigt aktuellt område. Jag jobbar mycket med lärare. Jag vet inte hur många lärare som varit med i diverse olika projekt under alla år. Och jag älskar att jobba med lärare. Och egentligen säger jag faktiskt inte nej när man frågar mig för att föreläsa för lärare. För det är vår skyldighet och även vår möjlighet som forskare att faktiskt kunna sprida det vi gör. Jag skriver en hel del saker där jag tycker vi är för dåliga i forskningen på att sprida den forskningskunskap som vi
vi har som forskare ut i praktiken. Så det där med praxisnära och skolforskning och relationen mellan skola och forskning är jätteviktig och det finns verkligen i hjärtat hos mig. Så det är en liten bakgrund till min något bråkiga bakgrund. Jag skulle inte alls bli lärare, ska jag säga. Jag skulle bli marknadsförare. Men jag hamnade så att bli lärare för att det var så tråkigt att läsa ekonomi på Handels i Göteborg där jag en gång började. Så att jag är jätteglad, jag har aldrig ångrat mitt val. Men jag längtar tillbaka till skolan. Komma dit någon gång utan videokamera, bara för att undervisa. Så jag är lite avundsjuk på er också. Men vi samarbetar om det här. Denna bilden, det finns för få inspiratörer och för många sabotörer i tillvaron. Den brukar jag ha med mig i alla sammanhang. För jag tycker faktiskt, när vi pratar om skolan, så finns det så mycket bra i skolan som vi behöver lyfta. Det finns så många kompetenta lärare. Det finns så många duktiga elever och intresserade elever. Och det är väldigt sällan det är de som figurerar i pressen och så vidare. Och jag tycker att vi behöver hjälpas åt, både vi som lärarutbildare och forskare, men även ni, att lyfta de här goda exemplen. Och jag tror säkert i den här kursen som ni går nu kommer det finnas massor med goda exempel som ska lyftas och spridas. Vi har idag en värld där det är viktigt att se helheter. Det här var nog min största utmaning. Jag fick en fråga från Skolverket. Kan du skriva en bok som man som lärare ska kunna läsa på bussen hem? Man ska helst läsa ut den. Det ska inte vara en massa referenser. Den ska inte vara krånglig att läsa. Men den ska ändå sammanfatta all aktuell och viktig forskning i naturvetenskapens didaktik. Ja, tänkte jag. Det var en intressant utmaning. Vi forskare skriver mycket på engelska. Vi skriver artiklar och så vidare. Det här var ju en helt annan sak. Så jag ägnade då en sommar. Sommaren, kommer jag knappast ihåg vilken sommar det var. Om det var 2011 kanske det var. På att skriva denna boken. Och det jag inte gillar är bilden på den. Fotos fick jag inte välja själv. Men det är därför jag klippte bort det där. Men samtidigt, och jag vill ändå marknadsföra de här forskning för skolan-böckerna för att det finns ett syfte. Och det är faktiskt så här att vi forskare kan inte hålla på och bara skriva engelska artiklar i tidskrifter som man inte har tillgång till ute på skolan. Utan att vi måste lägga tid på också förmedla vår kunskap och förmedla forskningen på ett sätt som är lätt tillgängligt. Både för lärare, elever och föräldrar. Och jag skulle säga att läraryrket är det viktigaste vi har i samhället. Det vi då lider av lite granna, det är det här som finns där nere. Olika former av tester, men framförallt det här med NPM, New Public Management. Som är någonting som vi ser sprider sig ut i skolans värld mycket, mycket mer. Ranking är ju ytterligare ett sånt här begrepp. Och det är ju den världen också ni får förhålla er till. Där man hela tiden, eleverna testas, men också skolor, kommuner, lärare, kanske inte riktigt lärare ännu. Men i vissa länder så rankas även och testas även lärare. Så det här är ju den världen när vi planerar vår undervisning, när vi jobbar med kåren som ni kommer göra i eftermiddag. Så är ju denna den krassa verkligheten också, att vi hela tiden utvärderas. Och utvärderingen kan ju också vara positiv. För att bara väldigt kort säga vad jag själv, bland annat bortsett från de här digitala projekten, så är detta den typen av forskning som jag själv har ägnat mig åt under de här åren. Det vill säga att titta på hur lärare, men också lärarstudenter. Mina lärarstudenter har hela tiden varit en del av den forskning jag har arbetat med. Att studenterna videofilmas och vi diskuterar tillsammans och analyserar deras lektioner. Men hur lärare blir medvetna om de förmågor och färdigheter de använder i klassrummet för att möjliggöra lärande. Och det är där jag tror den här utbildningen som ni går, eller den här seminarieserien, kan bli ett väldigt viktigt bidrag till era egna möjligheter att studera och analysera er egen praktik. Hur lärare blir skickliga på att planera och genomföra undervisning genom att de helt plötsligt börjar se aspekter av undervisningsinnehållet som de då kanske inte har sett tidigare.
eller aspekter utav elevers lärande. Vad är det egentligen som gör det lätt att lära någonting? Och vad är det som gör det svårt att lära något? De frågorna jobbar jag tillsammans med lärare i våra forskningsprojekt. Där lärare ibland har svårt att definiera vad är det som gör det här området svårt att lära. Varför har eleverna svårt att förstå molbegreppet? Varför är det så att man blandar ihop växthuseffekten och ozonuttunning och så vidare? Vad är det som gör saker svårt att lära och lätt att lära? Det är de frågorna som vi hela tiden jobbar med i olika former av kompetensutvecklings- och forskningsprojekt. Och jag lägger in den här bilden, den är på engelska, men ni ska ju läsa engelsk litteratur också. Och det är faktiskt för att det jag jobbar också mycket med, det är att titta på i min egen forskning relationen mellan en lärares ämneskunskap och förmågan att kunna inte transmitta den här ämneskunskapen, men att kunna omsätta, att kunna omvandla ämneskunskapen på ett sätt så att elever förstår och lär och inspireras. Och självklart är ju ämneskunskap otroligt central. Kan man inte sitt ämne så kan man ju inte heller undervisa sitt ämne. Och det är ingen som överhuvudtaget skulle ifrågasätta det. Men jag har en del forskarkollegor, bland annat Sandy Abel, som tyvärr inte lever idag. Men hon forskade på universitetsprofessorer i fysik och kemi och tittade på vilket sätt de lyckades omsätta, omvandla, transformera sin ämneskunskap på ett sätt så att deras studenter, deras science, university science students, lärde, förstod och inspirerades. Och hon skriver ganska provocerande artiklar, för hon vågar det. Hon var jättebra texter har skrivit, där hon problematiserar den här relationen mellan ämnet och förmågan att undervisa ämnet. Relationen mellan kunskapen, den naturvetenskapliga kunskapen och elevers lärprocesser. Och just det här också som Bukat skriver om, att det är en väldigt stor skillnad mellan att kunna sitt ämne och att kunna undervisa ämnet så att elever förstår. Och det fältet som detta ligger inom kallas för pedagogical content knowledge, som egentligen skulle kunna översättas med ämnesdidaktisk kunskap. Ni ska alldeles för strax få reflektera lite här. Men ja, jag kan faktiskt stanna upp där, för jag har pratat ett tag. Lite tankar. Eller, det är faktiskt, om ni tar med den som sitter bredvid, bara 2 minuter och kommentera det här. För nu provocerar jag lite här. Ni är ju ämnesmänniskor allihopa, naturvetare. Inte det. Ja, jag får klappa händerna. Jag kan busvissla. Det blev en väldig diskussion här. Vad kul. Någon som vill liksom säga, utmana Abel? Eller är vi helt överens om det här? Vad säger ni? Ja. Vi pratade om detta innan vi kom hit. Vi tjuvläste lite i boken. Ja. Och det finns ju en svårighet inom vårt ämnesområde om man jämför till exempel med SO-lärare, tänker jag. Och det är också att ett ämne är så olika. Mm. Att det ingår i SO-ämnena till exempel att man är intresserad av historia, sammanhang, människor, personer, relationer och så. Medan NO och kemi är mer vetenskapligt. Ja, men det är intressant. Jag tror jag skrev någonting om det också. Och det kommer lite till det, för det här med hur vi i naturvetenskapen tänker, ja, men man måste ju först lära sig om atomen innan man kan om molekylen, och så allting följer på på vartannat. Det jag försöker skriva i boken är ju just att börja utifrån helheten för att sen se de ingående delarna, och där är ju en diskussion om, det är lite hönan och ägget diskussion. Kan man förstå det ena innan man har förstått det andra? Eller kan man börja med en helhet innan man kan delarna? Men jag tror egentligen så kanske inte finns något rätt eller fel. Utan det viktiga är att man möter eleverna. Att man kanske behöver göra båda sakerna samtidigt. Men det är ju som du säger, att våra ämnen, inklusive mina egna ämnen, eftersom jag är en naturvetarlärare, det är ju en annan utmaning.
Sen är det ju så att det finns ju Nobelpristagare som är oerhört skickliga på att, att förmedla sin, sin kunskap. Så att, och det är ju där lite man kommer in på det som jag skriver om också där och som många skriver om, det där med att vad är en lärares specifika kunskap? Vad är det för kunskap lärare har som inte andra har? Men den kunskapen kan ju även en Nobelpristagare i fysik ha. Det vill säga en fysiker kan ju också ha det här ämnesdidaktiska kunskapen. Så det är inte så enkelt, det är inte så svart och vitt eller rätt och fel. Men jag tycker det här är spännande att problematisera. Särskilt lärare i naturvetenskap som faktiskt är vetenskapligt. Man kan sin naturvetenskap väldigt väl. Man kan också sin undervisning väl. Men där naturvetenskapen är ju inte alltid helt lättillgänglig för elever. Och kanske inte, ni kommer få se lite eller bilder från det sen också. Men bara för att visa det här med ämnesdidaktisk forskning. Att det, ja, de fortsätter i all evighet. Men det jag tänker när vi jobbar som forskare tillsammans med lärare, så handlar ju det om att ge skolan en skjuts på vägen. Inte kanske att dyka ner i vattnet, men dock faktiskt bidra till att utveckla skolans praktik. Nu var det dags för den där lilla pausen. Jag tänkte, men inte en bensträckare utan bara en liten diskussionspaus. För det är lite grann här som jag tror man ska ta ett avstamp. Inte minst för dagens övning och eftermiddagens övning. Men också för den egna lärarrollen nu ett år framåt. Men, eller 10 år framåt. Att titta på vilka utmaningar ser ni i er egen undervisningspraktik. Ni kommer bara få några minuter att prata om detta också. Och vad behöver du som lärare göra för att möta denna utveckling och utveckla den professionella kunskapen? Detta är ju de forskningsfrågor flera av oss som sitter här inne som är forskare ägnar oss åt. Att försöka få lärare att identifiera vad är det som gör det här ämnesinnehållet svårt att undervisa eller svårt att lära. Och hur kan jag utveckla min kompetens som lärare att faktiskt bli bättre på att nå eleverna och möta eleverna och utmana deras lärande. Här tror jag att ni är ju experter på dels att identifiera de här utmaningarna, men också på att hitta de här kanske tankarna. Hur kan vi jobba vidare? Så ta några minuter med den som sitter bredvid er. Kanske den från andra sidan nu, ändå ni pratade med innan. Och försöka identifiera lite grann sådana här utmaningar. Den moderna läraren idag, att det är ett utmanande yrke att vara lärare. Och som naturvetare eller tekniklärare brinner vi ju förstås för våra ämnen. Och vi kan inte förstå att inte någon kan tycka fysik och krafter och rörelser eller kemiska beräkningar är det absolut roligaste som finns. Men samtidigt så har vi ju en värld att förhålla oss till där vi har mycket annat också som påverkar den här praktiken som innebär ett möte med eleverna. Och vi har också det här, inte minst nu, jag är imponerad att ni är här allihopa i det här med betygstider och nationella prov och allting. Så detta är ju en viktig del att ta hänsyn till. Och det är väl här jag försöker driva. Jag sitter med i diverse olika sådana här sammanhang också. I Skolverkets insynsråd och lite sånt. Att försöka liksom, vad ska jag inte säga, försvara lärarkåren. Det kanske är fel att säga, ni behöver inte försvara. Men faktiskt argumentera för att läraryrket är komplext. Vi måste lita på lärares profession och vi måste låta lärare i lugn och ro kunna genomföra det man faktiskt är utbildad för att göra. Och där jag tror jag ser mig en förändring de senaste åren, men vi har mycket kvar att jobba med på den frågan. Och jag blir lite glad när jag såg att ni jobbar med Timpelis bok, för att jag vill också, innan jag kommer dyka in lite mer i några olika områden, lite avrunda den här inledande med att säga att vi pratar om möjlig och omöjlig kompetensutveckling. Det här är också en av mina favoritbilder som kommer från en hemsida som heter Impossible Objects. Om ni bara går in där och tittar, jag tycker den är, inte nu, men sen. För där är ju liksom en tekanna
Ni förstår ju, om man häller teet från den kannan, var teet hamnar förstås, på varmt te på handen, är inte så skönt. Så där finns väldigt mycket, och det är därför jag tycker det är roligt med den här kompetensutvecklingsinsatsen som ni jobbar med nu, att den är genomtänkt och systematisk och att den bygger på Timpelis modell med att identifiera elevers lärandebehov. Att, och sen också utifrån det tänka, okej, men vilka lärandebehov har vi som lärare? Vilken kompetens behöver vi utveckla? Och sen då att planera och genomföra och utvärdera och sen liksom ge det tillbaks till den här undervisningspraktiken och till eleverna. Så det här är ju olika sätt att tänka på lärares kompetensutveckling. För att då också kunna jobba med de här ämnesdidaktiska frågorna. Jag har själv jobbat med ett fysikprojekt på Liseberg där vi åkte upp med elever. Ni kanske någon av er lyssnat på Ann-Marie Pendrill som är professor i fysik på Göteborgs universitet och också håller det här nationella resurscentret i fysik. Hon och jag gjorde en del projekt tillsammans på Liseberg. Men just att diskutera de här frågorna, för det är ju detta som är kärnan i ert yrke. Varför ska vi lära oss? Var ska vi lära oss? Jag menar, det kan ju vara på Liseberg, det kan vara i klassrummet, det kan vara i utomhusmiljön eller det kan vara i den digitala världen. Vad ska läras? Det vill säga innehållsfrågan som vi kommer jobba lite mer med under eftermiddagens workshop. För vem? Vilka elever har vi? Vad kan vi om elevers kunskapsutveckling? Vad vet vi om hur elever lär? Och hur lyckas vi som lärare möta den elevers lärprocesser i klassrummet? När? När är man redo? När ska man lära sig? Jag var med och skrev. Nu kanske ni blir arga på mig här om ni är negativa till våra nya styrdokument. Men jag var med och skrev kursplanerna för grundskolans naturvetenskap, fysik, kemi och biologi. Inte tekniken. Skrev det centrala innehållet, skrev målen och så vidare. Men skrev inte färdigt kunskapskraven, utan de skickades vidare. Vi fick inte färdigt kunskapskraven. Men det är ju det här närfrågan. När vi startar med vi har kunskapskrav för årskurs 3 i naturvetenskap. Där finns det fortfarande personer som säger att barnen är inte redo att lära sig fysikaliska fenomen och kemiska processer i förskolan till exempel. Låt dem leka istället. Låt dem få vara. Låt dem slippa detta. Det är föräldrar som har gett de här reaktionerna på förskollärares tankar och ambition om att jobba med naturvetenskap i förskolan. Så när frågan är faktiskt väldigt relevant. När ska man börja? När är man redo för till exempel naturvetenskap? Och sen huret. Hur ska det läras ut och hur ska man undervisa? Och då har vi ju en hel del olika utmaningar vad gäller naturvetenskap. Här är en bild från det förskoleprojektet som har tillbringat 2 år i förskolan med 2-åringar och 3-åringar och 4-åringar som höll på med magneter och som höll på med densitet och flyta och sjunka och pratade om atomer och gjorde russinhissar och pratade om gaser. Och sen har vi den här utmaningen som vi ser på väldigt många olika studier och attitydstudier. Att vi lyckas inte riktigt inspirera eleverna någonstans där. Tidigare så var det i högstadiet, men det börjar faktiskt sjunka mer i mellanstadieåldern. Att inspirera eleverna till våra fantastiskt intressanta ämnen. Så vi har en utmaning som jag också skriver om i boken, att kunna bevara det här nyfikenheten, att kunna bevara det här orädslan, kan man säga så, att man helt orädd går in och börjar använda material som de här små barnen gör, till att faktiskt när man kommer upp i högstadieåldern. Dock finns det många undantag, men det finns elever som faktiskt undrar varför ska vi behöva lära oss om periodiska systemet. Jag ska aldrig hålla på med kemi resten av mitt liv. Jag har 2 döttrar. Den ena resonerar precis som jag sa nu. Jag kommer aldrig jobba med naturvetenskap. Hon går ut 9 nu. Och den andra brinner för naturvetenskap. Så det är liksom, oavsett hur man har försökt att inspirera de, under alla dessa år så har det ändå blivit 2 helt skilda
individer. Så där är en utmaning. Ja. Jag tänker lite grann på det att det är ganska viktigt att när man går igenom på tidiga åldrar också att de personer som, om vi kallar det undervisare, också är insatta i det de undervisar. Mm. För vi får ju många gånger, tycker jag, lära om saker som är felinlärda. Och det är till och med lite så här utepedagogikböcker, det är lite spännande och kul att göra och så blir det felaktigheter som står där. Att man inte kollar igenom det lite tydligare. Mm. Det är jätteviktigt. Och det är ju därför lärarutbildningen nu, ni vet i förskollärarutbildningen, så läser man det är bara 15 högskolepoäng, det är inte mycket, det är 10 veckor man läser. Men dock läser man en kurs i naturvetenskap och teknik och man läser lika mycket i matematik. Och sen läser man mer och mer ju längre upp man kommer. Men jag håller med, det är jätteviktigt att man har de kunskaperna med sig även från lärarutbildningen. Vi kommer in lite grann nu på, för att kunna möta det här som vi ibland upplever, det gör säkert inte ni i Värmland, men jag kan säga att de halländska eleverna kan vara lite granna, eftersom jag är ute ganska mycket i skolor, dock mer som forskare än som lärare just nu, så ser även jag, trots att de här lärarna som jag jobbar med är outstanding skulle jag säga, de är hur skickliga, hur intressanta och hur duktiga som helst, så är det ändå så att det finns liksom Facebook och det är andra saker som tar uppmärksamheten än läraren. Och där är ju någonting som vi jobbar ganska mycket med i den här ämnesdidaktiska världen. Den här bilden finns med i boken men den är översatt på svenska. Men jag valde ändå att ta den engelska definitionen här. Och anledningen till att jag tog med detta också är att i skrivprocessen utav styrdokumenten, alltså kursplanerna som ni som jobbar med högstadiet arbetar efter, så var det här med scientific literacy en form av ett bärande tema. Ni kan säkert till och med känna igen formuleringar i styrdokumenten som handlar om en scientifically literate people. Det vill säga om ni tänker att ni ska ha en elev som blir naturvetenskapligt allmänbildad. Det är en elev som är intresserad av och förstår världen runt omkring den. Som engageras i kommunikation om och i naturvetenskap. Det vill säga att man ska kunna de naturvetenskapliga begreppen, men man ska också kunna kommunicera dem. Ni känner igen det från styrdokumenten. Har förmåga att identifiera frågor, att undersöka och dra evidensbaserade slutsatser. Är en person som är skeptisk och ifrågasätter påståenden som är gjorda av andra som handlar då om naturvetenskap. Det vill säga att ifrågasätta kanske det som inte är naturvetenskap i det här fallet. Lite grann av vad som du nämnde tidigare. Är sådana individer som gör medvetna beslut om miljön, hållbar utveckling och den egna hälsan och välmåendet. Och då är intresserade som jag börjar med. Det här för mig, det här kommer från Australien, just denna definitionen utav scientific literate people. Jag tycker den känns, det är så här jag försöker argumentera när min ena dotter då säger vad i hela fridens namn ska jag behöva lära mig naturvetenskap. Jag tror att vi kan vinna ganska mycket i undervisningen genom att faktiskt börja här. Och det är här jag tänker det här med att se helheten. För har man börjat jobba med att få eleverna mer naturvetenskapligt litterata, att kunna arbeta med det här, du kan inte till exempel engagera dig i en kommunikation om och med eller i naturvetenskap om du inte har kunskaperna om och i naturvetenskap. Jag stannar upp här lite, är det någon som vill kommentera? Ni som har hunnit läsa boken, jag beskriver ju denna lite grann mer, men australiensarna jobbar jättemycket med den här modellen. Vad säger ni? Är era elever scientifically litterata? Eller hur tänker ni runt? Ni är alldeles för många. Jag är ju, och kanske prata så här. Blir lite mer gruppdiskussioner i eftermiddag. Men någon som vill kommentera den här? Eller kommentera den till er granne kanske om ni inte vill kommentera för alla.
Ni känner igen formuleringarna från styrdokumenten? Ja. Hur lyckas Australien med sina elever om en tentativ? Jo, men de lyckas förhållandevis väl, ska jag säga. Både Australien och Nya Zeeland lyckas förhållandevis väl i relation till Sverige då. Det här är, och man kan väl säga att de, jag var i Kanada, jag kan berätta, jag var precis för ett år sedan, nästan precis, var jag i Kanada med utbildningsministern Aida Hadzialic, gymnasiekunskapsminister, på ett stort OECD-möte där alla ministrarna i OECD möttes. Och det tyckte jag, och vi träffade en del andra människor också, det som jag tyckte var så intressant med Kanada. Jag har skrivit en del om det också, men jag la faktiskt inte in det här idag. Men det är att vår minister var ju, de ligger tvåa nästan i PIA. Jag har några sådana här matriser i datorn, men jag tror inte jag la in det här. Bara för att visa var Kanada ligger i relation till andra länder. Kanada är ju liksom en sån här som har gått spikrakt rätt upp i PISA. Från att de har förbättrat, de har liksom mångdubblat sina resultat i PISA. Och dess fick ju de frågan från Aida, vår minister. Hur har ni gjort? Och hur kommer det sig att ni är så bra i PISA? Och de bara, vi bryr oss inte så mycket om PISA. PISA är ju bara liksom en mätning som många andra. Utan vi tänker inte så mycket på det. Utan vi gör så här och så här och så här. Och de har jobbat jättemycket med lärarprofessionen. Det är liksom det. Och de har gjort flera andra sådana här saker också. Så det är ju det jag tänker lite, att vi i Sverige är väldigt fokuserade på PISA, eller var det, för det var precis i valtider. Men däremot ett sånt land som Kanada, som liksom världens näst största land och som är helt outstanding i PISA, de tänker inte på samma sätt. Så det är lite på din fråga där, att australiensarna har en väldigt god lärarutbildning, de har en väldigt bra skola och de har såna här saker, och jag är lite osäker exakt var de ligger i PISA, jag kan ju ta fram det. Men vissa länder fokuserar mer eller mindre på just PISA-resultat. Så det kan vara intressant. Och men det är ändå en mått. Det är ett mått, ja. Precis. Så vi fokuserar ju på Kanada, deras utveckling. Just det. Ja. Ja, men alla åker ju till Kanada nu. Ja. Fast först åkte alla till Finland. Och nu flyger alla till Kanada. Jag var i Kanada två gånger förra året faktiskt. Jag tror det var där först. Nu kommer vi igång. Hur blir det om man fokuserar bara på den blå där uppe? Den känns ju som en förutsättning för de andra. Den? Ja. Och är vi bra på det här liksom? Jag känner att många elever har svårt att... Ja. Nej, och det tycker jag... Ta sina egna ord. Precis. Och det, om ni tänker tillbaka till den här bilden som jag hade, Are you willing to share my sea? För där tänker jag, om inte eleverna... Alltså på vilket sätt tränar vi eleverna i detta? Och där tror jag ni gör ett jättebra jobb. Men just det där att kommunicera, att det är ju därför det är lite intressant med den här avhandlingen som kommer ut här nu med språkutveckling och naturvetenskap. Det är ett jättespännande område. Jag tror inte vi är jättebra där. Däremot så tror jag att vi behöver bli bättre på att hitta andra vägar att kommunicera. Och det kan vara att man behöver kanske inte stå och prata så här, för vissa kanske har svårt att kommunicera i sig. Man kanske kan prata med sin iPad och spela in sig själv eller göra något annat. Så jag tror egentligen att ungdomarna kan använda begreppen, men man kanske inte är bekväm att använda begrepp inför i ett stort sammanhang. Men ja, det var en... Men det är ju väsentligt vad vi tycker. Alltså om vi tycker att det är viktigt att man kan prata om det, då blir ju det väsentligt för dem också igen. Ja, precis. Och där är ju frågan hur vi... Och då kommer vi hela tiden tillbaka. Vilka klassrumssituationer skapar vi där eleverna får kommunicera? Och jag ser jättemycket goda exempel på elever som får väldigt stort utrymme att utveckla sin kommunikation. Kanske inte så här och stå och prata inför en klass, men att prata i andra sammanhang. Att kommunicera via bloggar. Vi har en lärare i Halmstad som jobbar jättemycket med blogg. Så eleverna får blogga om olika begrepp och sånt här.
För det märker jag att, och det kanske är den här digitala världen våra ungdomar har gått in i, att man kommunicerar på ett så annorlunda sätt idag än att man pratar inte i telefon längre. Jag vet inte om era ungdomar pratar i telefon, men jag tycker mest det är andra sätt att kommunicera än att prata. Samtidigt som man måste ju kommunicera, men jag tror vi behöver hitta andra vägar till att träna kommunikation, men också värdera kommunikation. Det var en fråga där. Jag tänkte på du sa att hon hade sagt att vi jobbar jättemycket med lärarprofessionen. Vad innebär det? Är det liksom stöd uppifrån? Ja, de har... har ni tidningen Origo här? Ja. För förra numret skrev jag en artikel om den här Kanadaresan. Om någon är intresserad så kan jag skicka den till er också. Men där skrev jag, vad gör Kanada som inte vi gör? Men ett exempel är bland annat att de satsar jättemycket på kompetensutveckling. De har skolboards som åker ut till skolorna och jobbar med lärare. De har en annan faktiskt regional styrning av skolan, skulle jag vilja säga. De har personer i regionen som kommer ut som mentorer eller stöd till lärare. Både kanske rent i klassrummet, men att man kontinuerligt ordnar sådana här sammanhang fast på skolan. Så det finns många, men att lärarprofessionen, läraryrket är väldigt högt värderat. Och lärarna kände sig väldigt, väldigt viktiga. För de är liksom i fokus, och det är ju något vi måste jobba med ännu mer i Sverige, kan jag känna. Att vi måste liksom värdera läraryrket ännu mer än vad vi gör idag. Så att där har Kanada en lite annorlunda inställning än vad vi har i Sverige. Men det är jätteintressant. Men jag bistår gärna med mer information om vad man gör i Kanada. Och de gör inte mycket annorlunda än vad vi gör, men de gör några små saker annorlunda. Där jag, just det här med att hur lärare upplever sig. Jag la nog inte in den. Men jag kan visa den sen efter lunch. Kan ni bara få se en bild som kan säga ganska mycket. Men jag kommer in lite grann. Men jag kommer dyka väldigt kort ner i de här fyra områdena. Där jag kommer börja med elevers lust att lära. Och sen tar vi en liten paus. Och sen kommer jag gå in i presentationer och så vidare. Men att titta lite, jag tycker så här, vi pratar väldigt mycket om elevers lust att lära. Men hur mycket pratar vi om lärares lust att lära? Gör vi det? Pratar vi om lust även för att det ska vara lustfyllt även för lärare? Och det tycker jag är viktigt, att vi får liksom inte tappa den där lusten. Vi får inte tappa fokus på lust vad gäller även för lärare att lära. Men om vi börjar med elevernas lust, och det här är... bara, man kan gå in på det här väldigt noggrant om man vill, men jag tänkte bara visa det lite snabbt. Andelen föräldrar som anger respektive ämne som ett av de fem viktiga för deras barns utveckling och lärande. Det här är en tabell som har legat på Skolverkets hemsida. Det jag kan tycka är intressant här, det är lite grann, man behöver inte gå in på varje ämne, men jag vill säga att kemi ligger där nere. Det ligger sist utav alla. Och det finns, nu är jag kemilärare, det finns säkert många kemilärare här inne också. Och vi brinner ju för kemi. Kemi är ju liksom allt, det är ju mat, det är ju hälsa. Det är ju liksom, det finns ju ingenting som inte är kemi egentligen. Men vi har lite motvind vad gäller lusten i det här fallet. Slöjd, bild, religion, musik, geografi, biologi är ju viktigt. Men det är ju svenska, matte, engelska, idrott och hälsa och de här ämnena som är i fokus. Jag har en kollega som heter Britt Lindahl som jobbar i Kristianstad, som nu är pensionär faktiskt. Men hon har skrivit en avhandling 2003 som heter Lust att lära naturvetenskap och teknik. Och den är ju trots allt 13 år gammal, ska jag säga, 2003. Dock så är det väldigt, de har gjort lite uppföljande studier, och det hon berättade, jag träffade henne faktiskt för ett par veckor sedan. Det är att det är ingen större skillnad på de resultaten hon hade 2003 i relation till vad hon ser idag. Det hon gjorde var att titta på flickor och pojkar i årskurs 9. Där de fick på en sån här skala, och det här finns nog också med i boken, beskriva hur intresserade de var av ett ämne
Och hur duktiga de kände sig i ett ämne. Inte deras betyg eller något sånt, utan hur duktiga upplever de sig. Det Britt ville titta på är ju förstås titta på alla ämnena, men också se om det fanns någon relation mellan hur duktig man upplever sig vara och hur intresserad man är. Vi har ju då engelska, vi har hemkunskap, vi har svenska, religion. Här har vi biologi. Så biologi är ju fortfarande ett ämne som åtminstone flickor tycker är intressant. Det har mycket med kropp och hälsa också att göra. Här har vi matte. Och sen går det ju då kemi, fysik och teknik. Här har vi teknikläraren här bak som har utmaningen då. Det här är ju egentligen bara ett plotterdiagram, men jag tycker hennes intervjuer med de här flickorna är ju väldigt intressanta att läsa. Så att även om det är en avhandling som har många år på nacken, så tycker jag ändå att lästips är den väldigt bra och bra avhandling att liksom ta till sig. Kemin ligger ju här då. Tyska och franska är också sådana här. Och jag kan säga att det här mönstret, när jag jobbat på lärarutbildningen i 16 år, vi märker ju samma mönster på lärarutbildningen. Våra mest sökta inriktningar är ju religion, engelska och svenska. Vi har tyvärr fått i princip lägga ner våra naturvetenskapliga inriktningar, de långa programmen. Vi har KPU tillsammans med Karlstad, så vi jobbar ju med Karlstad med gemensam utbildning. Men vi ser ju också att våra lärarstudenter vill bli lärare i de här ämnena och inte lärare i kemi eller i fysik och så vidare. Eller teknik. Med pojkarna är det också, det är ju samma mönster. Historia, idrott, hemkunskap, engelska, religion, SO-ämnena ligger bra till. Matte, fysik, teknik är ju bättre för killarna än för tjejerna. Kemi, tyska och franska ligger där. Så det är tur ni inte tyska och franska lärare i alla fall. Och det här kan man ju säga att ja, men så är det ju inte här nu. Men det är, och så här är det ju egentligen med all forskning, att det är ju ett axplock utav alla elever förstås. Även om hon har en ganska stor mängd elever som hon gjorde en ganska stor, förhållandevis stor kvantitativ studie. Inte så många utav oss kanske undersöker 5 lärare eller 3 lärare eller något sånt, utan det här är ganska stor. Men där finns mönster som jag kan tycka, och min fråga är ju, men hur kan vi då i våra ämnen arbeta för att få upp kemin här uppe? Och hemkunskap ligger ju här. Det är ju hur mycket kemi som helst i det, till exempel. Alltså hur kan vi tänka tillsammans med våra kollegor att jobba med hemkunskap och kemi? Och det gör säkert kanske ni idag. Men där tycker jag sådana här attitydstudier är lite intressanta. För det kan ge oss lite vägvisning om hur vi ska tänka med våra viktiga ämnen i relation till andra ämnen då. Hon gör också att bara ta in den här, men där det som händer mellan, hon tittar också vad händer mellan 5:an och 9:an. Och det är någonting med kemin, och jag kan inte begripa vad det är, men i intervjuerna så är det faktiskt, och det är lite roligt, jag har inte tänkt på det, jag har ju undervisat kemi mycket, att flickorna beskriver kemisalen, den luktar illa. Och labbrockarna, ska vi inte bara tala om, de är alldeles smutsiga. Och man får inte äta där inne för det är gift. Och den här bilden har flickorna av kemi. Och det visst, man kan tänka att det är bara några stycken som hon intervjuar. Men det ger oss ändå en liten hint om hur kan vi tänka, hur kan vi möta, hur kan vi jobba med eleverna för att utmana deras attityder och deras frågor och deras annat då. Det här är från ett annat projekt, och egentligen gillar inte jag punktlistor, men jag tycker ändå det kan vara lite intressant. För det här kommer från Rose-projektet, och jag har med delar av det i den här boken. Det är 2 kollegor till mig, vi gick forskarutbildningen tillsammans, Anders Gidesjö och Magnus Oskarsson, som har jobbat med det i Sverige. Några av er kanske har hört dem, för de flitiga föreläsare. Magnus jobbar med PISA nu. De tittade på 37 länder, 15-åringar,
och jämförde då generellt, och detta var ju då det som var 12 i topp. De fick ju förstås välja mellan, jag tror det är 106 stycken sådana här frågor, vad man tycker, alltså det var förbestämda frågor. Till exempel varför vi drömmer när vi sover, vad drömmarna betyder, hur man rankade de här. Så det är inte så att eleverna själva har kommit på detta, utan att man fick helt enkelt ranka vilket man tyckte var mest intressant. Och det man ser här, och det är ju återigen punktlistor som inte är några absoluta sanningar, men som ändå kan ge oss en liten hint om hur flickor, 15-åriga flickor, tänker. Till exempel det här med varför vi drömmer när vi sover, vad drömmarna betyder, hur man ska träna för att kroppen ska bli frisk och stark. Så det är ganska så mycket fokuserat på det här egna kroppen och egna hälsan. Vad vi vet om cancer, hur man kan behandla sjukdomen, sexuellt överförbara sjukdomar, ätstörningar och så här. Så ni märker att det här är ganska mycket det som rör sig i de här flickornas huvud. Tittar vi på pojkarna som är 15, så har de ju lite andra preferenser. Och de återigen fick också kryssa i vad de tyckte. Och det är också, jag ger massa litteraturtips, Daniel han får lägga det här på minnet. Anders och Magnus har skrivit en artikel som också tittar på hur lärare tror att elever rankar de här ämnena. Och det är lite intressant, för det lärarna tror att eleverna sätter på topp, det sätter eleverna ganska långt ner och tvärtom. För det är en spännande artikel som får en att börja tänka. Och det är ju det forskning ska göra, det ska få oss att börja tänka. Hur atombomben fungerar, tyngdlöshet, datorer och så vidare, svarta hål och meteoriter. Effekten av starka elektriska stötar och blixtar på den mänskliga kroppen. Men det är ju lite dramatiskt. Men det är också något som de kryssade i då. Och sen avslutningsvis så fick de i det här projektet också säga... Ja. Ja. Men nu sitter någon här, nu är ni smarta allihopa, jag ser det på er, att ni säger, ja men okej, de var ju intresserade av atombomben, eller hur? Men de är inte så intresserade av atomer och molekyler. Och de är intresserade av det här med fenomen, eller meteoriter, kometer och universum och rymden. Men de är inte så intresserade av optiska instrument och hur de fungerar. Så det här är ju återigen punktlistor. Och punktlistor, ja, kan man säga mycket om. Men det jag tänker med det här, det är att det kanske inte är innehållet alltid som är fel på. Utan det är ju, eller fel och rätt och fel. Men att här kan vi börja fundera om hur använder vi innehållet? Hur pratar vi om atom och molekyler genom att sätta det i ett sammanhang om atombomber? För det vet vi att killarna är intresserade av. Hur kan vi liksom använda den här forskningen för att hjälpa oss i planeringen och genomförandet utav undervisningen? Och det är här jag tror, det här med berömda forskare och deras liv, det är verkligen något som de inte vill. Men samtidigt så vet vi att det här med naturvetenskap och historia är ju jätteviktigt. Jag menar, om vi inte förstår vår historia så förstår vi inte vår nutid. Och allt som sker idag har ju en historisk förklaring. De är ganska så, det skriver också Anders och Magnus, framförallt Anders vidare, att elever är jätteintresserade av naturvetenskap och science och allt sånt här som nature och det som de tittar på tv. Men de är inte så intresserade av skolans naturvetenskap. Och där kommer ju, tycker jag det är kul med den här nanoperspektivet som kommer in. Alltså hur får vi in the real science i klassrummet på ett sätt som också förhåller sig då till våra styrdokument? Hur kan vi locka in så... Det är det jag tänker när jag vill ändå ta med såna här attitydundersökningar. Det är inte för att säga att nu ska vi bara prata om atombomb och tyngdlöshet och drömmar och så vidare. Utan att vet vi med forskning vad elever är intresserade av idag, så kanske det kan hjälpa oss också när vi tänker genom. För det här är ju mycket sånt som finns i våra läroböcker idag. Det är ju egentligen rubrik och finns i våra styrdokument, i vårt centrala innehåll och så vidare. Vad säger ni där jag ska avrunda denna delen här?
Så ska ni snart få en liten paus. Någon reflektion här? Ja, jättebra. Men då har du missuppfattat mig. Ja, för att jag tänker så här. Ja, han undrar lite det här med att man ska tänka på vad behöver eleverna kunna för att klara en universitetsutbildning. Sen är det ju inte alla som läser samma universitet. Ska du bli civilekonom så... Alltså det beror ju på vilken utbildning man ska läsa sen också för det första. Och då fick jag frågan att om man ska göra det som är glassigt och kul, som du sa. Blir det inte så då att man tappar det som den kunskapen som är viktig för framtida studier? Och då sa jag, men då har du missuppfattat mig. För att jag tänker så här, att genom jag som ämnesperson anser inte att man ska ge avkall på ämneskunskaperna. Men däremot så vill jag verkligen säga att man behöver rama in de här. Man behöver paketera ämneskunskaperna på ett sätt så att eleverna tycker det blir meningsfullt. Vissa elever klarar sig ändå trots att det inte är paketerat på ett sätt så att de känner att det är relevant och meningsfullt och så vidare. Men majoriteten, i alla fall vad de här studierna säger, kräver att det ska finnas en mening i det de läser. Och då är inte, och det finns en hel del studier på detta, då är inte det här argumentet, men du behöver kunna det när du går vidare på universitetet. Det är inte, alla köper inte det. Däremot så tror jag att kan man inleda ett ganska så avancerat arbetsområde med att paketera det eller rama in det i någonting sånt här som vi vet att det här kan, ja men explosiva kemikalier eller atombomber eller någonting som vi vet, ja men det triggar dem lite. Så kan vi, och det är det här som är helheten, att då kan vi smyga in ämneskunskaper som faktiskt blir väldigt avancerade. Så, och det är ju det sättet som vi har jobbat mycket med och som jag själv tror på. Men sen är det ju, elever är ju elever. Ni har 25 stycken individer framför er som lär på olika sätt. Så utmaningen finns ju alltid kvar. Men jag tror inte att vi vinner på att göra allt roligt. Och Lisebergsprojektet kan jag säga, det var fruktansvärt avancerad fysik. Och de räknade på vektorer och de höll på med den här slänggungan och räknade på ganska svåra beräkningar, men det var ett sammanhang. Så de tyckte, jag har i det här fysik, sa de. Det här är ju roligt. Jag har ett citat i min artikel. Är det här fysik? Det här är ju roligt. Och det var, alltså de gick därifrån och de hade väldigt mycket med sig, men de fick det på ett annat, i ett annat paket. Jag vet inte om jag har övertygat dig, men det är ju, jag menar, ja. Kan man vara smart och effektivist? Kan man tänka liksom, och det är ju det som ska bli så roligt med ert arbete nu här emellan, när ni jobbar tillsammans. Att ha det mer, att försöka utgå från elevernas värld. Och det är ju det jag skrivit. Poängen med dessa studier är inte att eleverna ska bestämma skolans innehåll, utan att vi ska försöka jobba med ungdomskulturen. Vi vet att till exempel elever är väldigt intresserade av media. Kan vi försöka fånga dem via den mediala sammanhanget? Vi vet att de är jätteintresserade av sån här, ja, real science, nanoteknik. Det är ju väldigt spännande, tycker säkert många. Näringslivet, kan vi komma in mer i skolan? Så jag tror vi kan hitta goda vägar och få ämneskunskaperna på vägen. Återigen rekommenderar kanske Anders Gidesjö mest när han säger att ser inte eleverna mening? Alltså meningsskapande, sammanhang, relevans. Och hur gör man något relevant? Om vi pratar om atomer och joner, för vem är det relevant? Alltså vem bryr sig om skillnaden mellan en atom och en jon egentligen? Om man inte
ska ha ett bra betyg för att gå vidare. Så att jag tror det, och vi, det är ju detta som är utmaningen. Men andra ämnen har ju också sina utmaningar. Det här med historia, det var faktiskt min dotter som frågade mig, mamma, varför måste jag kunna historia? Det här har ju redan hänt, säger hon, när hon är 12 år. Och vi sitter där och tragglar den här historien, och jag måste ju erkänna själv att jag inte heller så intresserad av historia, även om jag förstår att det är viktigt, och jag tycker, ja, nu tycker jag det är mer intressant ändå. Och då som didaktiker och ska vara klok förälder, hur hittar man liksom? Ja, men Julia, om du inte kan din historia så förstår du ju inte din nutid. Okej, säger hon. Och så fortsätter hon liksom. Och det är ju inte alltid man har det här snabba. Men jag tror, alltså ungdomar idag är ju så mycket mer ifrågasättande. De är ju otroligt duktiga på att argumentera. För vi lär ju dem, vi jobbar ju med det i skolan. Den förmågan är ju central i alla ämnen. När vi skrev kursplanerna, nu kan ju ni dem jättebra för ni undervisar ju efter dem, men för grundskolan då, så skriver vi ju att man ska jobba med sagor och myter och man ska in i svenska språket. Alltså, och då gick vi in till svenskgruppen och vi var ju anonyma allihopa så jag kan ju avslöja ju ingen här. Men där satt ju ett gäng svensk personer och skrev svenskans kursplaner. Då gick vi in och sa, nu skriver vi in svenskan och språket och sagor och myter och det här i våra naturvetenskapliga kursplaner. Tar ni in några exempel från naturvetenskapen då i svenskan så vi jobbar tillsammans? Ni vet, kan nog tänka vad svaret blev. Och jag håller helt med där, och där måste vi också kanske bli bättre som lärare. Att kunna, för att man är, alltså det finns ju en viss rädsla för de här ämnena. För att man inte riktigt behärskar dem. Man kanske inte har tyckt om dem när man själv var ung. Det var därför man kanske blev en annan typ av lärare istället. Så att jag tror att vi, pratar jag om vi som jag själv är NO-lärare, får bjuda in våra kollegor till samtal, till samarbete där vi liksom kan jämföra våra kursplaner. Och kanske utgå då från kommunikation och argumentation och ta ställning och alla de här sakerna. Och där tror jag scientific literacy är något som alla kan ställa sig bakom. Så använd den modellen med era kollegor och säg att vi vill utbilda naturvetenskapligt allmänbildade men också samhällsvetenskapligt allmänbildade individer. Ja, vi tar, jag tror ändå ni behöver en ja, vad ska vi säga Daniel? Vi tar 10 minuter då. Ja. 10 minuter och sen, oj, om någon akut behov av inlåt. Väldigt kort. Vi har varit inne på elevers lust att lära. Och det som Britt tittade på var ju just relationen mellan hur duktig man känner sig och hur intresserad man är. Och det kan väl nästan de flesta av er här inne, genom, utan att ha forskat på det i flera 10-12 år, veta att de elever som tycker man någonting är roligt så lägger man ju mer energi, och i bästa fall så bidrar det också till en ökad prestation. Så där finns ju förstås ett sammanhang. Men sen är det ju så där också att man behöver inte alltid tycka något är roligt bara för att prestera bra. Utan särskilt flickor, jag kommer inte gå in så mycket på elevers prestationer. Men särskilt flickor är ju väldigt duktiga på att läsa den här skolkoden och kunna prestera väl. Och där finns mycket, jag vet att jag ska inte bara säga Halmstad kommun, utan vårt RUK i Halland och några kommuner till där har fått en beställning, vi på högskolan i Halmstad, att studera flickor och pojkars måluppfyllelse. Man ser i de halländska skolorna att det är den största utmaningen de har just nu. Det är liksom den här snedfördelningen mellan flickor och pojkars betyg. Jag vet inte hur det är i Värmland, men hos oss har vi i alla fall att det finns en skola, jag har bett att få in underlag för alla skolor i Halmstad, och då är grundskolorna. Det finns en skola i Halmstad där flickorna presterar generellt bättre än pojkarna. Men alla andra skolor i Halmstad så har flickorna ett högre medelbetyg än vad pojkarna har. Så det är liksom en jätteutmaning tillsammans med skolans digitalisering. Det är de två stora utmaningarna i Halland just nu i våra skolor. Och vi håller på att titta på hur vi kan bidra till att faktiskt, både genom kompetensutveckling men också forskning, att se vad är det
Vad är det som händer? Vad är det? Handlar det om att pojkarna generellt inte presterar lika bra? Eller handlar det om att vi värderar och bedömer olika? Eller handlar det om att flickor är smartare? Eller, alltså, vad är det som gör? Hur förklarar vi de här skilda resultaten? För det är ett sånt otroligt tydligt mönster. Där finns en del gjort och skrivit om det också. Men det som kan vara intressant bara för att titta på någonting. Oj, glömde jag bort att jag hade den här. Just som jag kan tycka kan vara intressant. Det är ju det här med relationen mellan självkänsla, självförtroende och så vidare. Och attityd. För jag menar, känner man att man går till ett fysikprov och känner att jag kan ingen fysik. Jag är usel, jag är dålig och så här. Att man, det påverkar ju även eleverna. Jag tror att vi behöver jobba jättemycket med elevers självförtroende. Det är sånt som vi inte alltid pratar om. Och elevers självkänsla, särskilt inom de här ämnena som vi då företräder. Där finns en del forskning också kopplat till Rose. Där vi ser att Japan, som ju är ett sånt land som presterar väldigt högt i PISA. Liksom då Singapore och några andra länder då, liksom Finland. Sven Sjöberg som still going strong. Här var ju norrmän här från Norge. Sven Sjöberg från Oslo har ju skrivit den här boken Naturvetenskap som allmänbildning och skriver mycket om detta. Och tittar ju då också på att just de länderna som presterar högt i PISA är faktiskt de som också ligger relativt lågt i ROSE-projektet vad gäller elevers attityder. När vi var på det här mötet, OECD-mötet i Kanada, det största problemet som ministrarna eller ministern då från både Hongkong och Japan och de här länderna, Singapore, deras största problem med skolan var teacher and student burnout, sa de. De sa att våra lärare och framförallt våra elever är helt utbrända. Och de beskrev situationen som för oss känns väldigt konstigt. Att de går med vakter på skolorna på kvällarna med ficklampor. Bara för att se att inte eleverna sitter kvar och läser. Och jag tänkte att det här kan ju inte, det kan ju inte stämma. Men de lyfter detta som ett problem. För att det är så, eleverna har inga liv, de har inga fritidsintressen och jag berättar, ja, men vi har tre hästar och mina döttrar rider och de liksom bara tittar. Så och det är sådana olika kulturer och sen kan man ju värdera, och nu kan jag låta lite provocerande här, men sen kan man också värdera, vad är det, vilka ungdomar vill vi ha? Vad är det, det här med att våra ungdomar är... De kan argumentera. De argumenterar inte alltid på det sättet som vi vill. Men de är ändå ganska viljestarka. De kan vara entreprenöriella. De har mycket idéer och så vidare. Så att det var ju för mig ett helt nytt sammanhang att sitta med det här OECD-gänget, om man nu uttrycker det så, och lyssna på de här ministrarna som beskrev sin skolan och sina länders situationer. För mig så blev det en liten ögonöppnare till, och det är där hela den här PISA-diskussionen kommer in, att det är inte bara de länderna som är väldigt, väldigt högt i PISA som också har en fantastisk skola och väldigt litterata elever. Och det är där Kanada kom in i bilden, som gör Kanada unikt, som är ett av de länder i världen som har flest olika kulturer. De sa i Kanada att det finns ingen riktig kanadensare. I våra skolor så är liksom, vem är the true Canadian? Det är liksom någon urbefolkning. Utan att i en klass så finns det lika många länder, lika många nationer eller kulturer representerade nästan som det finns elever. Och där jobbar man ju och det är det som gör Kanada väldigt intressant i det här perspektivet. Att eleverna är väldigt heterogena. Sista, jag bara tänker, det här är också en sån här ögonöppnare som Britt skriver om i sin avhandling. Det här känner vi igen. Hon intervjuade eleverna och vi kommer in på eftermiddagens lilla workshop, handlar just om vad är syftet? Vilket innehåll vill vi presentera? Och vad är målet? Och det hon intervjuade de här eleverna efter då att lärarna hade gjort en jättebra lektion med syror och baser och man hade jobbat med BTB och så vidare. Men eleverna
såg syftet med labben var att göra olika färger. Så det var ju liksom färgerna som var i fokus. Du känner igen det, Susanne, för du skriver om det i din avhandling också. Och det är sånt här, okej, det här är ämnesdidaktisk forskning och det är bara ett litet urval. Men det är det jag tänker att när vi som lärare läser forskning, eller när jag som forskare läser annan forskning, så är det ett sätt för mig att, ja just det, ja. Liksom tänka till, är det så här man kan uppleva det? Och kanske det bara är några i klassen som upplever det på det här sättet. Och då får man fundera igen, okej, hur kommunicerade jag som lärare verkligen syftet med denna lektionen? Vi ska gå in lite grann på att avsluta det här med lärarnas prestationer. Lärare idag, det som man gör i väldigt många andra länder, det är ju att man har ett, vad ska vi säga, en skolinspektion som inte ser ut som vår skolinspektion. Utan nu har vår skolinspektion, jag vet inte, är det någon av er som har haft besök från skolinspektion här nyligen? Ja, några stycken. De har ju mer gått ut nu och ut i klassrummen innan. För några år sedan så handlade det väldigt mycket om att titta på dokument. Att man hade mycket dokument i ordning. Det man gör i Kanada till exempel, och även i Irland och några andra länder, det är att man är inte en inspektion, utan man kallar sig, i Kanada kallas man för school boards, där man går ut och jobbar formativt med lärarna. Man jobbar i en formativ bedömningsprocess eller formativ utvärderingsprocess där man ger lärarna feedback på ett annat sätt än vad vår kanske inspektion gör i den bemärkelsen. Lärares prestationer är ju, kan man ju då liksom beskriva i form av lärares professionella kunskap. Och det är ju som jag beskrev innan, det är ju egentligen det som är det forskningsområdet som många av oss, som jag själv och som Susanne och flera stycken är väldigt intresserade av. Det här med teacher professional learning, lärares lärande, lärares kollegiala lärande. Hattie har ni säkert läst, nästan alla har väl kommit i kontakt med någon form av Hattie. Och det kan man också säga mycket om Hattie, men det som jag tycker är en viktig sak som han tar upp är ju det här med videoanalys av undervisningen ger en stor effekt på lärares undervisning. Och det var någon klok person som sa till mig här på rasten att ska vi utveckla oss så måste vi börja prata med varandra. Vi måste diskutera med varandra, vi måste utmana varandra. Jag var i Japan för några år sedan på en konferens och fick möjligheten att gå ut i en japansk skola. Och Japan, jag kommer nämna lite kort om det här med learning study, men Japan jobbar ju väldigt mycket med open classroom. Där man det är ingenting som man ens ifrågasätter, utan varje vecka så är det en lärare som filmas och sen har man en konferens där man tillsammans i lärarlaget analyserar den lärarens lektion. Vi var med på en sån här open space som de kallar det för, när man sitter och man ger feedback på läraren i form av någon arbetsplatsförlagd tid eller sånt. För självklart frågar man ju, hur hinner ni det här? Och på vilken tid gör ni det här? Och så vidare. Men det är någonting som är helt inarbetat i deras arbetsplatsförlagda tid. Det är en del i deras sätt att jobba som lärare. Det är någonting som även ingår i lärarutbildningen. Alltså det finns i kulturen att göra så. Och det är ju lite grann det här som det handlar om. Att expertis, alla här inne är experter på den delen som ni jobbar med. Det vill säga att undervisa i naturvetenskap eller teknik. Det måste delas så att man inte tvingas uppfinna hjulet själv. Dela med sig av sina kunskaper. Nu vet jag att väldigt, väldigt många idag jobbar i den här formen. Man är med på varandras lektioner, man skuggar varandra eller man ber någon kanske filma. Och så tänker någon, ja men hur ska vi ha tid för det? För då kommer den här modern school teacher, ni vet den bilden som jag hade tidigare. Men å andra sidan, det man kan jobba med och vinna två personer har man ju igen sen när man jobbar ensam. Formativ feedback till lärare, jätteviktigt. Det här är också en sån här framgångsfaktor för lärares professionella kunskap. Vilket i sin tur bidrar till ett ökat kunskapsresultat hos elever. Det vill säga att man ger lärare hela tiden formativ feedback. Där är ju Sverige
ganska långt bakom många andra länder vad gäller att skolledare faktiskt är också pedagogiska ledare. Nu tror jag, nu vet inte jag riktigt hur det har slått igenom här i Värmland med det här med förstelärare och utvecklings- och lektorer och så vidare. Men vi har ju ändå en möjlighet nu, om de här personerna kan få utrymme att jobba tillsammans med sina kollegor. Jag tror att vi ska försöka se positivt på det där och se att hur kan vi tillsammans utveckla vår professionella kompetens. Och det är så här att lärare behöver kommunicera och dela med sig av den här ämnesdidaktiska kunskapen som egentligen inte bara handlar om att ja, men jag gjorde så här och det funkar, utan försöka gå liksom lite på djupet där och säga vad var det som gjorde det här området lätt eller svårt att lära. Och ni besitter ju en fantastisk kompetens, gemensam kompetens. Och jag tror att åtminstone jag ser tillbaka på min egen tid och även de lärare som jag jobbar med, så är vi inte tillräckligt duktiga på att använda varandras kompetens. Ni ska få fundera lite på det, så ska jag gå vidare. Och här kommer ju några av de här citaten igen som visar hur viktigt det är. Och den här Talis-rapporten, har ni kommit i kontakt med den? Andreas Schleicher var ju den personen som skrev PISA-rapporten och som är liksom internationell ledare för PISA-projektet, en holländare. Det gjorde samtidigt som PISA har gjort en rapport som heter Talis, som faktiskt tittar på lärares kompetensutveckling, hur uppskattade lärare känner sig och så vidare. Där ligger Kanada i topp, kan jag säga. Där ligger Sverige. Jag ska visa, det är den bilden jag ska visa när ni kommer tillbaka. Det visar, i den rapporten så skriver man, det man ser generellt över alla OECD-länderna är just att samarbete mellan lärare, antingen då genom att man jobbar med professionellt lärande eller sådana här kollaborativa praktiker som Daniel nämnde tidigare, genom ett kollegialt samarbete relateras till högre grad av både self-efficacy, det vill säga att man känner att man blir mer själv, högre självkänsla kan vi säga, och job satisfaction. Och det är sånt här forskningen säger att, och då samtidigt så är det ju fel att man inte skapar förutsättningar för lärare att göra det här. Och att man som lärare faktiskt kan gå in och stänga sitt klassrum och egentligen aldrig bjuda in någon kollega. Man behöver ju inte bjuda in någon kollega om man inte har fått någon som sagt att ni ska jobba kollegialt. Och där är ju en utmaning att kunna hitta, vi var inne lite här på det här med tiden innan, att kunna hitta den tiden och de förutsättningarna att arbeta tillsammans är väldigt central. Och då kommer det här med forskningen in. Och jag skriver själv och många utav oss som håller på det här med när vi jobbar med lärare, att vi forskar ju inte på lärare. Utan vi kommer ut i klassrummet och forskar med lärare. Det som jag brukar säga det är att det är ju ingen som vill, det är ju ingen mening att ställa en forskningsfråga som ingen människa vill ha ett svar på. Eller hur? Och vem forskar vi för? Det är ju inte för vår egen skull, utan i mitt fall och med många med mig så handlar det om att man vill tillsammans med lärare fokusera på vad är det som sker där ute i klassrummet och hur kan forskning bidra till en utvecklad praktik? Hur kan vi bygga en skola på vetenskaplig grund tillsammans med lärare och inte forska på lärare? Och bara för att nämna så här lite i slutet av föreläsningen, så är ju ett exempel på detta, denna typen av forskning tillsammans med lärare, är ju då learning study. En modell som förenar både forskning och skolutveckling. Jag har skrivit en del om det i boken här och jag tror, kan säkert tänka mig att flera av er här inne är bekant med learning study. Hur många har varit med i en learning study? Ja, det är några stycken. Då hoppas jag att ni tyckte det var meningsfullt. Annars får ni skrika objection, så får ni göra det efteråt. Men jag bara väldigt kort. En learning study handlar ju egentligen om att man är en grupp av lärare som gemensamt kommer fram till ett område som man ska undervisa. Det kallar man för lärandeobjekt. Jag kommer inte gå in på det mer teoretiska här, utan bara liksom metoden.
Sen gör man ett förtest. Man tillsammans designar en form utav test. Och bara design, att designa ett test är ju intressant tillsammans med sina kollegor på just det här specifika lärandeobjektet. Jag jobbade 3 år med learning studies med olika lärare och vi fastnade väldigt mycket. Men hur designar man ett test som faktiskt tar reda på vad eleverna har lärt sig? Sen får eleverna göra testet, sen rättar man det här och sen kollegialt planerar man en lektion som faktiskt kan rikta fokus på det man ser i testet att eleverna inte kunde hantera eller ha förförståelse för. Och sen gör man en sån här cykel att man videofilmar lektionen, man gör ett eftertest med elevgruppen, sen analyserar man lektionen och så reviderar man den och så håller nästa lärare lektionen med sin klass och så går man i en sån här cykel. Och då kan man säga så här att det är ju ganska omfattande arbete. Det kan ni säkert hålla med om som har gjort learning study. Det är tidskrävande och det är det här. Men jag måste säga att de lärarna som jag har arbetat med, det kommer något citat och det står ju mer om det i boken. De säger att den investeringen i tid vi gjorde under den här perioden som var omfattande har de med sig än idag. Vi gjorde learning study inom naturvetenskap, det var både inom kemi och fysik. De är mattelärare också, det här var på högstadiet, årskurs 9, årskurs 8 och 9 var det. Och de är även mattelärare och tog tankarna och idéerna med sig in i andra ämnen då. Och bara för att, ja, jag tror jag hoppar över det. Det är bara för ett exempel, jag tror, minns inte om det är detta jag har tagit med mig. Men bara för att titta på hur man kan fokusera på ett litet lärandeobjekt. Det här som de här eleverna i årskurs 8 var detta skulle gå igenom. Det var skillnaden mellan en atom och en jon. Och det första de säger, lärarna, är ju då att ja, men atomen kan de redan, för den gjorde vi i sexan. Då. Så den har de med sig. Och sen jobbar vi vidare då på jonen. Och då ställer vi frågan, vad innebär det att kunna relationen mellan atom och jon? Vad innebär det att de redan kan, att vi redan har gått igenom? Så att man som jag som forskare tvingar lärarna att inte bara säga att ja, men atomen kan de redan, den har vi gått igenom. Utan faktiskt, men vad är det de kan? Och hur kommer det sig att de kan det? Och är du säker på att de kan det? Och så vidare och så vidare. Så att, och jag kan säga så här, de lärarna jag jobbade med, de tyckte ju det var bra att ha en forskare med. Men syftet med att jobba med en learning study tycker jag är att lärarna själva ska kunna vara coacher för varandra. Och det tror jag att man behöver inte alltid ha en forskare med, utan man kan jobba tillsammans med sina kollegor. Det är någon som kan ställa de där frågorna bara. Här har vi de tre lärarna. Jag vill bara visa hur de inledde lektionen. Math, som jag har döpt honom till, säger då att de kan inte börja med jon innan de kan atomen. Det vi såg i förtestet, det var att de inte alls kunde atomen. De blandade ihop elektroner och de blandade ihop protoner. De hade inte alls någon förståelse direkt för det här med atomen. Och det här är jätteduktiga lärare. De har varit lärare mellan 15 och 25 år, de här tre lärarna som jag jobbar med. Skickliga lärare, en av dem är förstelärare nu och så vidare. Så att det är ju någonting som, alltså man får ögon för den egna praktiken. Vi jobbade med någonting som jag inte kommer gå in på men som heter variationsteori. Men det handlar om att man ska, för att kunna förstå, och jag skriver ju mer om det i boken. Men för att kunna förstå enskilda begrepp så ska man kunna jämföra, man ska kunna titta på likheter och skillnader mellan begreppen. För att förstå en atom eller för att kunna förstå en jon så använder man sig av att identifiera vad skiljer en atom och en jon ifrån vartannat. Är ni med lite? Ni som har gjort lite learning study är med på detta. Och det är så roligt, den här Matt då, han jobbar som lärarutbildare idag och är kollega med mig på lärarutbildningen faktiskt. Och han säger det här, jag har jobbat så många år med att undervisa men jag har aldrig tänkt på det här med likheter och skillnader, att det var så viktigt.
Och många lärare jobbar ju med likheter och skillnader. Istället då för att ta ett ämne, och där kommer det här med helheten. Istället för att ta en sak i taget. Först lär vi oss det, och sen det. Och sen det, och sen det. Så sätter vi upp alla fyra begreppen och tittar på vad är skiljer dem. Och vad är likheterna, vad är skillnaderna. Och det är ju det hela Ferenc Martin, Ulla Runesson och väldigt många som jobbar med learning study. Både i matematik och naturvetenskap och samhällsvetenskap. Visar alla dessa studierna att eleverna har lättare att se de enskilda fenomenen eller begreppen. Om de kan kontrastera det mot något annat. Det hon gör här, läraren, ni ser hon är ju utmärkt, ni ser inte så mycket, men här står materia. Där står blandning och rent ämne. Där står homogen blandning och heterogen blandning. Och där står lösningar och emulsioner och så vidare. Alltså det är ju en fantastisk variationsteoretisk liksom bild där, för att allting är ju kontrasterat. Detta var lektion 2 och jag har skrivit, jag minns knappt vad jag skrev i boken där. Men det har ju skrivit en artikel om detta. Det som händer på denna lektionen, det är att elevernas resultat efter lektionen är sämre än vad de var före lektionen. Och då kan man ju tänka så här att vi, för det första så krävs ju mod för att gå in i en learning study. Du öppnar upp ditt klassrum, du gräver in i det där lilla kärnkunskapen som är min egna professionella lärarkunskap. Den där tysta kunskapen som jag faktiskt bär med mig. Det här blev ju jobbigt och denna, det är hon som är första lärare idag. Jätteduktig lärare. Fysiker från början och har disputerat i fysik. Så hon, ämnet kan hon hur väl som helst. Det som vi gjorde, det var ju egentligen inte att vi skulle liksom titta, eleverna presterade sämre. Utan vi började analysera, vad var det du gjorde på den här lektionen som gjorde att eleverna blev så förvirrade. Och kom till att vi hade alldeles för mycket begrepp med. Vi kontrasterade och vi likheter och skillnader och allting. Och det var egentligen en perfekt lektion. Men den gick inte hem hos eleverna. Och där kan man ju tänka sig då att en learning study fokuserar bara på ett litet område. Men den kunskapen man tar med sig genom att faktiskt analysera sin egen praktik kan man ju använda för flera andra områden. Här har vi den sista lektionen. Där började hon att säga, vad är skillnaden mellan en atom och en jord? Och började nästa då nysta upp det här då och gjorde sådana här försök med, ni vet, natrium och litium och kalium i vatten och så vidare. Gjorde det där traditionella. Men hon gjorde hela tiden kontraster och blandade inte in för många begrepp. Och man kan ju tänka, men det där är ju ingen liksom nuclear science eller något sånt här. Utan det här är ju helt vanligt så som vi alltid gör. Liksom. Men å andra sidan, för de här lärarna, när de beskriver, till exempel en av eleverna räckte upp handen. Och sa, vad är skalen gjorda av? Sa han då. Och då började ju hon tänka, men det där att skalen skulle vara som ett skal, eller som ett apelsinskal eller ett bananskal, det har inte jag tänkt på. Och då började de diskutera det här med upptagna ord, att naturvetenskapen har, och där kommer ju det här med kommunikationen in som vi pratade om innan, naturvetenskapen har väldigt många upptagna ord. Som betyder något annat utanför klassrummet. Och så hade de en värsta diskussion om att men vi ska inte använda skal på det sättet. Och det finns ju mycket, bland annat här i Karlstad skriver ju Anna Bergqvist om det här med begreppen i kemi i det här fallet. Så att det som de här lärarna skriver ju, och i intervjuerna, handlar ju om att det är ett systematisk reflektion av innehållet och hur vi skulle förmedla det, ett kollegialt lärande. Men också faktiskt att eleverna är också förändringsagenter. Vi lärde oss jättemycket på elevernas diskussioner och reflektioner. För eleverna fick också reflektera över både lärarnas undervisning men också hur de själva lär.
Så eleverna är ju jätteviktiga informanter till vår egen klassrumsundervisning. Så, som avslutning så skulle jag bara vilja, jag tror faktiskt jag tar den här, skicka med inför eftermiddagen, vi ses ju här efter lunch, men några sådana här big ideas, och big ideas kommer från kåren som ni kommer introducera här efter lunch. Just det här att lärare måste ges förutsättningar att arbeta professionellt och kreativt, det vill säga med kärnuppdraget. Och lärare måste också försöka hitta möjlighet att kunna se de förutsättningarna själva. Det är inte bara elevers nyfikenhet utan även lärares nyfikenhet måste stimuleras om det då ska kunna bidra till en långsiktig utveckling. Forskning som vi håller på med måste ta sin utgångspunkt i klassrummet och bygga på lärarnas frågor och lärarnas utmaningar. Och sen också det här med, ni besitter ju en oerhörd kompetens och den professionella kunskapen behöver synliggöras och tas tillvara och lyftas. Och det handlar inte alltid att man måste förändra praktiken. För väldigt mycket gott görs idag, men att kunna synliggöra praktiken och också kunna se hur kan vi dra nytta av varandras kompetens i det här med kollegial handledning, reflektion och utveckling. Och sen tänker jag alltid det här, vi säger så himla mycket vad vi ska göra, eller hur? Nu ska vi jobba kollegialt och nu ska vi göra det. Men det är ju faktiskt det vi gör som spelar roll. Och det gäller ju oss alla här idag. Så att förnya sig, det är lite risktagande. Och det är risktagande att ge sig in i sån här och vara lärledare. Alla ni som är lärledare som ska leda lärande. Men att också liksom ta, här har vi den naturvetenskapen i sitt ögonblick. Så nu är det lunch och vi har lagt in en slide.